Programmet presenteras av Dagens Juridik, Sveriges juridiska dagstidning, Lawly, din digitala jurist i bakfickan, var och när du vill till en bråkdel av marknadspriset. Välkommen till det här avsnittet i utbildningen Juridik för alla. Idag handlar det om avtal och avtalsrätt. Någonting som vi alla faktiskt ingår dagligdags utan att kanske egentligen tänka på det. Vid min sida har jag min ständiga parhäst, Donna Hariri, jurist, författare, moderator, föreläsare med mera. Och dagens specialgäst, expertgäst, är ingen mindre än Mårten Schultz som är professor vid Stockholms universitet i civilrätt, författare och bloggare och och allt vad du nu är inom den här världen. Du är varmt och hjärtligt välkommen. Tack. Avtalsrätt, avtal. Vad är egentligen avtalsrätt och när ingår man ett avtal? Eh, avtalsrätt är den delen av juridiken som handlar om frivilliga överenskommelser mellan människor, eller mellan människor och företag eller ibland mellan människor och det allmänna, stat och kommun och sånt. Men man kanske i första hand tänker på överenskommelser som mellan oss. Så Avtalsrätten hanterar egentligen alla de olika frågor som kan uppkomma med genom såna här överenskommelser. Hur man ingår i ett avtal beror på vad det är för ett avtal. Mm. Vår viktigaste lag på området, avtalslagen, är mer än 100 år gammal. och Den ställer upp en särskild modell. Jag kanske ger dig ett erbjudande. Vill du köpa min kopp för 10 spänn? Och så säger du ja eller nej. Och där så regleras avtal i den lagen. Då. Men verkligheten ser inte alltid ut på det här sättet. Utan vi ingår i avtal på andra sätt också. Då ligger man ofta utanför lagens modell. Och då finns det ingen lag som täcker det, utan då följer det av vad vi i den kallar för allmänna principer, idéer som alla tar för givet att de finns. Så det kan till exempel vara när man parkerar sin bil på en parkeringsplats, det här är ju din specialitet, det är är parkeringsjuridiken, eller när man går på en buss, då har man accepterat vissa villkor och sådär. Så, där. så att det, det finns andra modeller. Men utgångspunkten är att avtalsrätt är juridiken om frivilliga överenskommelser. Avtal ingås som utgångspunkt genom att du har fått ett erbjudande av mig och du accepterar det och då har vi en deal. Mm. Vilka andra principer finns det? Vi ska gå igenom några så här viktiga principer inom avtalsrätten. Vilka är de? Ja, alltså det, finns ju, det, det här är ju ett rättsområde som präglas väldigt mycket av, prins, av allmänna principer. Man kanske ska börja i den ändan. Då, eller den ändan. På civilrättens område i Sverige till skillnad från många andra länder så skillnad har vi bara lagstiftning fläckvis. Så Vi har den gamla avtalslagen som täcker hur man ingår avtal och när de är ogiltiga. och vissa andra saker. Däremot är det ingenting om vad som händer om ett avtal är ogiltigt. Det vill säga konsekvenserna av att det visar sig att när du och jag ingick avtal så var jag egentligen bara 12 år, så att jag fick inte ingå det avtalet. Det regleras inte i lag. Och Det här gäller för väldigt många saker i allmän civilrätt och särskilt i allmän avtalsrätt. Och då har man som du är inne på då, då har man inne på, också såna här allmänna principer. Och Allmänna principer, det, det, det är någonting jag har ägnat de senaste veckorna åt att knäcka på för jag har precis skrivit en fältskriftsartikel om just allmänna principer så jag är lite extra nördintresserad av det temat. då. Det är Normer, alltså bestämmelser som vi utgår ifrån finns i systemet men som inte följer av lagtexten. Mm. Eh, ni gav ju, när vi diskuterade lite inför det här tillfället som ett exempel på en väldigt djupliggande princip på av avtalsrättens område. Det är principen pacta sunt servanda, att avtal ska hållas. Som man också hör ganska ofta, ja. även om man inte är jurist. Vad va, va är det? För Nej, det men det, är, det är, Som man hör på namnet, i latin, det går tillbaka hela vägen till den romerska rätten, så det går djupt tillbaka i rättshistorien. Eh, och det är en... Frågan... Det, det råder viss, liksom, diskussion bland jurister om det verkligen är en princip som går att använda till någonting eller om det är mer bara, liksom, en moralisk kod i botten att det, vi bör hålla våra överenskommelser. Men principen innebär i alla fall att avtal ska hållas. Och det är liksom som en utgångspunkt för allting annat. Då. Mm, mm. Men den är tydlig, men, men kan vi namedroppa fler principer? Alltså, har de namn? tänker jag? Pacta sintervanta är ju en. Ja. Har vi någon mer med namn? Ja, ge ett exempel på vad du tänker. för du är också jurist. <laughs> Så att du bara vet det, här. Tänk det försvar, har du tänker du på tänker ja, Skadebegränsningsplikten? Exempelvis. <laughs> faktiskt. Exempelvis. Ja, men vi kan väl ta en annan oskriven princip. Mm. för att Det är lite spännande. Då. Mm. Det brukar ibland kallas för, och Här är också terminologin lite glidande för en lära. Mm. Och det är pactum turpelära. Ännu mer latin. Då. Men det, det kan kanske vara ett intressant tema. Och det är läran om olagliga och omoraliska avtal. Så Det finns en gräns enligt den här läraren som egentligen är en princip. En, en regel kan man säga som innebär att Olagliga och omoraliska avtal förtjänar inte rättsordningens skydd. Jag anlitar Stefan till att slå ner min fiende. Det här är inte ett avtal som rättsordningen tillåter. eller ska befatta med. Så Om jag betalar 10 000 kronor för att slå ner min fiende och du inte gör det så kommer domstolen säga att det här tänker vi inte ens ta upp när jag kommer dit och vill ha tillbaka mina Pengar. Men var gränserna går för vad som är otillåtna avtal det kan många gånger vara knivigt och inte sällan kontroversiellt. Mm. Vi har ett exempel på ersättning för eh, att en, kvinn, en kvinna och en man hade haft sexuellt umgänge och mannen betalade henne för en abort. att hon skulle göra Abort vilket hon sen inte gjorde. Är, det abort är tillåtet i Sverige. och inte egentligen ansett som omoraliskt, åtminstone inte i allmänhet, det är bland de flesta. Så är det någonting som rättsordningen ska befatta sig med? och Det klassiska exemplet är spel. Eh, liksom man organiserar en egen pokerturnering. Mm. Det är en av många allmänna principer, men den är också kanske en bra illustration på att det kan vara lite knivigt, just eftersom den inte är nedskriven i lag hur långt den sträcker sig. vad man ska göra med den, Det är bara ditt antagande. Liksom. Just det. Men du var lite inne på det när jag skulle köpa din kopp. Där, exempelvis. Ja. Men, men vilka olika former eller typer av avtal finns det? Ja, det finns, ju, eh, olika, det finns ju vanliga enkla realavtal och muntliga avtal som vi kan ingå så här. Men sen så i vissa sammanhang... För vissa avtal ställer man upp särskilda krav. Precis. Formalavtal. Och det, då ställer... heter, de, heter de formalavtal? Ja. Och då, okay. ställer, då, ställer, då är det genom lag som det ställs upp vissa särskilda krav på att hur ett avtal ska genom eller hur man kan ingå i ett sånt avtal. Och Det som jurister i första hand tror jag tänker på, och de flesta kanske och som inte är jurister också, det är att köpa fast egendom. Det vill säga att köpa, köpa hus eller bostadsrätt och så. Då finns det, eh, i, ja, nu är det bostadsrätt i och egendom, men köp men, köpa, köpa av ett hus, eh, det är fast egendom. Eh, då, då finns det särskilda regler i jordabalken om hur ett sånt avtal ska ingås. Det ska finnas ett avtal på ett skrivet avtal och det ska innehålla vissa särskilda saker. och underskrivet på ett visst sätt. visst Så när man köper en villa så står det i jordabalken ja, hur liksom överenskommelsen ska gå till egentligen för att det ska vara giltigt ja. ja. Och Det är väldigt uppstyrt hur beteckningen mm. ska skrivas ut. Och så där. Så att det, där finns det regler, och, och de, de, de kan man inte kringgå. Mm. I allmänhet. Det är det man brukar kalla för formkrav. formkrav, det är formkrav på avtalet. Ja. Och Sen hade vi det där andra, den där andra avtalsformen, som är mer är det liksom då muntligt bara. Och Är den helt kravlös? Ja, men det, alltså avtal i allmänhet kan ingås alltså, hur som helst egentligen. är mm. ju liksom någon slags utgångspunkt. Man får komma ihåg att eh, avtalsrätten har sin bakgrund i som all juridik, i grundläggande mänskliga fri och rättigheter. Och avtalsfriheten innebär att man i princip tillåter, tillåter parter att själva bestämma. Man kan till exempel, Om du och jag har en återkommande överenskommelse jag kanske levererar någonting till ditt bageri varje, varje måndag eller mm. sånt. då kan vi skriva i vårt avtal hur nästa avropsavtal ska se ut. Och så där. Man kan själv reglera det. Så Det, det är väldigt fritt och upp till, till var och en. Hur det ska. Kan ett avtal också vara på något vis underförstått? Ja, det som exempel när man går på en buss tidigare så är det ju så. Där anses man ingå ett avtal om att man betalar för, för sig. Och där kan det dessutom till och med vara ett brott om man tillgodogör sig en sån prestation och inte betalar för sig. Mm. Det här kallas för konkludenta avtal till viss del. att ja. det är just underförstådda. Kan du utveckla det lite mer? För jag tror att väldigt många människor till vardags ingår konkludenta avtal ja. att förstå det juridiska i det. Jag tänker inte minst här med tanke på teknikens superultrasnabba utveckling. Man räggar ett konto på sociala medier. Är det ett avtal? Alltså, ja, ja precis. men konkludenta avtal kan, kan ta sig väldigt olika former beroende på vad det är för typ av situation. Och det som ni redan är redan inne på så kan det utvecklas olika typer av sedvän i olika mm. sammanhang. När det gäller de avtal vi ingår med de stora teknikjätterna när vi, jag har precis nu när vi spelar in det här, det kommer jag göra här för avsnittet förhållat om ett år då, men börjat en ny sån där plattform, Clubhouse, där, som är ett muntligt format för, för diskussioner om, om ja, lite allt möjligt. Där, man gå, där, går man ju, liksom, där går man ju med på vissa villkor då, när man undertecknade det avtalet. Och här kan man ju möjligtvis tycka att det finns ett bekymmer då, för att många av just de där avtalen påverkar väldigt mycket av hur vi kommunicerar. Idag så domineras ju mänsklig kommunikation i stor utsträckning av de här olika plattformarna som vi alla Eh, har ingått avtal med. Och ingen av oss har ju någon makt att påverka dessa avtal. utan Det är ju take it or leave it avtal och så klickar man i Och så får man alla dessa användarvillkor på köpet. Eh, och så har, i, I det sammanhanget och det kanske vi kommer in på sen, så har vi ju dessutom då ett problem. Är de här så dominerande de här företagen så att villkoren mm. kanske också kan vara nåt som stater kan ha synpunkter på? Som ju nu nyligen aktualiserats när USAs president blev utslängd från. Inte bara från Twitter och Facebook, utan till och med Pinterest och Twitch. Och plattformar som och då kan man ju fundera över avtalets in, innehåll och, och hur eh, en makt, eh, bakomliggande maktstruktur kan påverka möjligheten att skriva villkoren för den som dominerar. I ett sånt avtal. Mm. För jag fråga dig när det gäller de konkludenta avtalen? jag vill hålla mig fast vid det. Mm. Du var tidigare inne på till exempel en leverans som sker varje fredag till ett bageri. Eh, om det inte sägs någonting annat, kan man anse att det har då övergått till... Så länge inte mottagaren säger nej, till exempel. Berätta, hur, hur fungerar det här? Liksom, det går inte att ange exakt, men det kan utvecklas i en kutyr, men en sedvänja mellan två parter. Eh, du, du levererar bröd till min butik, och så har, jag, har vi ingått en överenskommelse. Om det, och sen efter ett tag så bara rullar det där på. Mm. Liksom. Och då, då, då finns det ett avtalsförhållande mellan dig och mig, eller, eller kan jag, beroende på vad som har hänt, efter, På grund av vår tidigare, liksom, våra tidigare avtalsrättsliga relationer med varandra. som dessutom kan medföra vissa saker. Det finns, Ta brödleveransavtalet eh, som kom ett avgörande från HD för lite drygt tio år sedan, som säger att om man vill avslutar ett sånt avtal, så har du som leverantör rätt till skälig en, en, en uppsägningstid av avtalet. Det behöver inte vara handshake agreement på det mm. sättet. Eller, och Det behöver framförallt inte vara... Det kanske är det viktigaste. om de som ser Det här programmet inte har läst det någon juridik innan då. Det finns inte något generellt krav på, på pappersform eller skriftlig form digitalt, eller någonting sånt någonting utan muntliga avtal är också avtal. Jag tänker, låt oss prata mer om det här med att ingå avtal. Stefan. Mm. Mm. Alltså, vem får egentligen ingå avtal? Vi ska vara väldigt konkreta. Alla får inte ingå avtal. Man, alla har inte så kallade rättskapaciteter i det avseendet. Alltså, vem får ingå avtal och för vems räkning får någon annan ingå avtal om vi börjar där? Då. Så, alla känner väl till att man blir myndig vid 18 års ålder men straffmyndig vid 15 års ålder. Det är ju lite. Mm. Så det här, vad, vad som är ett barn i rättsordningen. För det är barnen som är det mest liksom, centrala i frågeställningen om vad gränsen går för för vem som får ingå avtal, vem som har Och där, där är det ju så att Vi har massor med olika regler för när ett barn är ett barn. Så man, blir, man kan dömas för brott när man är 15 år. Barnkonventionen säger att man är barn till man är 18. Full rättshandlingsförmåga, alltså att kunna ingå avtal och så inträder vid 18 års ålder. Sen så har vi några andra steg. för vissa. Man kan bli skadeståndsskyldig redan när man är 4-5 år gammal om man har gjort något slarvigt. Så det finns olika regler. Myndighetsåldern är 18 år. Då har man full rättshandlingsförmåga och då kan man ingå avtal. Men från 16 års ålder så kan man ibland ha rätt enligt föräldrabalkens regler att ingå vissa typer av avtal. Beroende. Till exempel om man själv har tjänat sina pengar så kan man få använda dem i vissa fall. Nu kommer jag in på konkretiseringens moder. Från att man är 18 så kan man alltid ingå avtal. Som utgångspunkt. Som utgångspunkt, Det <laughs> måste vi jurister alltid säga. <laughs> ja, ja. Ja, jag tänkte att jag skulle lägga in den. Eh, men från 16, ibland? då eller? Ja, ibland. Ja. Så från 16, Om, om 16-åringen har ett jobb på Ica och mm. eh, står i mjölkkylen hela dagarna mm. Då får hon använda dessa pengar till att gå på bio, sa han längtande i dessa coronatider, men, men att köra, konsumera, eller vad man, man nu vill. Då. Eh, sen kan det ju dessutom vara så, om vi håller oss kvar vid barnen eh, att eh, föräldrarna skickar sin 15-åring, eller 14-åring, kan vi ta, för att ta under 15-årsåldern till och med eh, att köpa mjölk, eller någonting sånt. Då har ju, det kan man se på två olika sätt. egentligen. Då. då kan man antingen säga att barnet är där och förälderns vägnar, att barnet har fått en fullmakt att för förälderns eh, räkning ingå avtal. Men, det, kanske, men man kan också, det kan också vara så att ett barn har ingått någon form av överenskommelse och så accepterar föräldrarna det i efterhand. Och det, det tror jag har själv tonårsbarn. Då, det, de flesta av oss gör det ju regelmässigt när, man vet att när tonåringen säger att jag tog en macka för att jag blev sen till dansen. eller något sånt där, Då ratificeras avtalet av föräldern. Det betyder att det godkänns. och då, då är det tillåtet. Så för barn finns det särskilda regler då, men vid 18 års ålder går, går, har man full rättshandlingsförmåga. Sen finns det ju även vissa andra som inte har möjlighet att ingå avtal enligt lagen. och Det är människor som är satta under förvaltare där det finns ett förvaltarskap. Och det är det som tidigare kallades för... Och man kanske ändå ska nämna det, även om det låter lite nedlåtande nu för tiden. men Det som tidigare kallades för att människor har blivit omyndigförklarade. Och det kan till exempel vara personer med eh, psykiska funktionshinder. Kanske någon som är svårt och så Väldigt svårt dement ska det egentligen vara. Och då, då när man har en förvaltare, det är det mest ingripande då, då då man ifrån egentligen sitt, eh, sin rättshandlingsförmåga. Som, ja. Vilken skyldighet har den på andra sidan, säga den som ingår ett avtal med en person som saknar då rättshandlingsförmåga och rätt att, att in, ingå avtal, att utreda frågan? Eller ska det vara uppenbart när, när det här avtalet ingås? Förklara. Det är ogiltigt oavsett om man utreder eller inte. Så Det, inte, så det handlar egentligen inte om en utredningsplikt. Det är inte så att om man är i god tro, när det gäller om vi tar förvaltare eller barn under 15 års ålder, att, att avtalet gäller ändå. Utan det, det är helt enkelt ogiltigt. Sen kan det ju vara så... Alltså, i, I verkligheten så så är det ju så att ju någon måste ju vilja få det ogiltigt förklarat. Och Det är inte alls säkert att om ens gamla farmor går och köper fyra trisslotter fast hon egentligen har förvaltare och har skrapat om att man bryr sig som, som förvaltare, och sen den som har ansvaret för, för den gamla. Sen så så, så finns det andra regler, där, eh, som, inte, där, som inte egentligen handlar om rättshandlingsförmåga, där den, eh, den andra partens kunskaper kan tillmätas betydelse. Till exempel i vissa situationer av tvång och så, om någon har eh, lurats in i ett avtal. och sånt, Då kan den goda tron ha betydelse. Men in, in, inte när det gäller det här förhållandet till dem som, som saknar möjlighet att överhuvudtaget ingå avtal. Så en väldigt vardaglig situation. En, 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 en tonåring, en trettonåring som har köpt något väldigt dyrt på internet till exempel och föräldrarna säger, men vad har du köpt här? Det, där, där är det ingen diskussion om, om att det här gällde inte det här avtalet. Eller om man skulle gå till en butik och köpt det. Nej, det, då, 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 då gäller inte det avtalet. Det är ogiltigt. Men för att det ska i praktiken blir det då, i det verkliga fallet, så. måste ju Föräldern tvinga sin unge tillbaka till affären eller följa med henne själv. Då. Det är bra att du tar det här exemplet. för vi, Ni tog ju redan tidigare upp det här med internetavtalen. Och man klickar i... Liksom, Do you agree to these terms? Och man har liksom inte. Läser du avtalen? Har du läst jag gick med i Clubhouse igår och nej, jag läste nog inte avtalet nej. faktiskt. Tyvärr. Du är ju är, är paragrafnörd. Men så var ärlig nu, I vissa avseenden så är det till och med så att jag printar ut dem för att man inte ska kunna ändra dem på nätet och läser det finstilta, men det är långt ifrån alltid. Men jag har haft användning av det vill jag påpeka vid några tillfällen när det gäller relationer till banker och försäkringsbolag och så. Just det. Eh, när det gäller techjättorna så är det ju dessutom så att de förbehåller sig rätten att ändra ensidigt sina egna villkor i vissa fall, men man, man brukar bli Varnad. De flesta läser inte de villkoren. Men där är det så att i vissa plattformar får man hoppa på redan när man är 13. så Instagram tror jag har 13 års ålder, som är där det ofta kan hända att barn far illa. Liksom. Och då är liksom, de svenska reglerna är rätt tydliga. Man har inte rätt sanningsförmåga när man är 13. Men vi, vi vet ju att väldigt, väldigt många 13-åringar har Instagram och vi vet att yngre barn än så har Tiktok. Så att det, det, mm. i praktiken, här, jag skjuter in det här lite, för att man kanske också måste tänka på... att... Och ni, har, ni verkar ju vara inne på det spåret. Det här med att Avtal och juridik är en sak men verkligheten kan ibland bara springa iväg. Liksom. Mm. Eh, som, så att det det, det är slut som massa alltså avtal och alla utgår ifrån att de ska följas eh, även om de kanske inte är strikt enligt till exempel föräldrabalken är giltiga. Men Får man då, får man då avtala om allt? Eller finns det så? Det Hur ser det ut? Men det, Utgångspunkten är att man får tala om allt. det kan man ju ändå, ändå säga. Då. Så att, men sen så finns det begränsningar, och de begränsningarna är av olika slag. Eh, det finns dels begränsningar som har att göra med personen i fråga. Eh, Avtal kan vara o, förklaras ogiltiga, till exempel om någon ingår avtalet under inflytande av en tillfällig psykisk störning. Det finns en speciell liten lag för. Så, så då, då, då är det avtalet då inte giltigt. Men man kanske kan säga de liksom mer så här strikta reglerna för en avtal som överhuvudtaget inte får ingås. Så kanske en, en central reglering är ju diskrimineringslagstiftningen. Man får inte neka människor avtal på grund av vissa Ja, de diskrimineringsgrunder som anges i diskrimineringslagstiftningen. Så, eh, jag får inte neka någon ett, ett avtal på grund av att eh, hon är muslim till exempel. eller för den delen kristen. Då, då, är det, då är, kan det vara otillåtet enligt diskrimineringslagstiftningen. Sen så har vi avtalets innehåll som ibland kan sätta gränser. Vi, vi talade ju redan lite då om så här olagliga och omoraliska avtal. Man kan ju för sig försöka ingå ett sånt avtal, men det har inte rättsordningens stöd. Ifall det blir ifall något... Något, någon diskussion om det. Så, att det, så att där finns det andra begränsningar. Så det, det finns vissa begränsningar här och där. Men okej, okay, men då säger vi så här, nu, säger vi att nu finns det inga begränsningar. Då. Så ska man ingå ett avtal. Vad är det viktigaste att tänka på, när man, framförallt när man formulerar avtalet? faktiskt det, det, och det är ju en liten sån grej som man är lite nervös för när man ska göra avtal. Får jag med allting nu? tänker man ju. Ja, det, jag tror att... Eh, Dels så tror jag att det är andra som kan svara på den här frågan bättre än jag. Men, men, men jag tror att det, det beror ju alldeles på vilken typ av avtal det är man mm. ingår. Mm. Ingår man ett standardavtal som ett stort företag tillhandahåller tusentals eller kanske miljoner eller miljarder människor, ja då, då, då kan man väl göra som Stefan kanske att titta genom villkoren. är väl en god idé i alla fall, för det gör ju inte folk många gånger. Eh, och fundera över vad man vill ingå det. Men där, där, det är ju ungefär så stort handlingsutrymme man har i de fallen. Eh, om man Ingår ett andra, liksom, mer liksom, individuellt utformade avtal mellan privatpersoner ja, då kan man väl fundera över vad. det, kan man ju fundera över saker, om det är saker man är orolig för. Beta, hur betalningen ska ske, det, kanske med sådana saker, så som man känner sig trygg och säker i avtalet. Men även i sådana situationer så är det ju väldigt ofta formal, eh, inte formal, eh, men, eh, förskrivna mallar som används. Mm. Så, Även mycket av internethandel mellan privatpersoner. Där finns det mallar som överlag fungerar ganska bra. Ja, jag vet inte. Det är så stort. Om en privatperson ska sälja sin motorbåt till en annan privatperson... Det kan vara en svår grej. har jag förstått. Av vilket ringa värde. Vilka moment behöver vara med? Bör man ha med någonting om ansvarsutkrävande och sådär. Ja. I frågan hur mycket man ska liksom lägga på vanliga människor att behöva tänka efter när de ingår i ett avtal av det slaget. Men det är väl bra om man är överens om vad det är som ska säljas. Vad priset är, vad som händer om det blir försening kan man, särskilt om det är någonting som ska levereras. Vem som har ansvaret för leveransen är väl en typisk sån sak som man kan fundera över. så jag tror jag att i allmänhet, rent så här Socialt kan kännas lite avigt och börjar, om jag ska köpa din båt att börja prata om ja men vad ska vi vad har vi för skadeståndsregler om du blir försenad. Det är liksom, om man ser det ut ett liksom mänskligt perspektiv kan det nog bli lite konstigt. då utan Man håller sig nog till avtalets prestation, hur betalning ska ske, eh, leverans, vem, vem fixar leverans. Och Ibland kan det nog finnas anledningar fundera över försäkringar också även i de sammanhang men det är kanske inte om man köper en båt över blocket då. jag det får jag tänka på min pappa som igår skulle sälja sin mycket, mycket gamla bil och jag skrev ett såklart mm. jurist som jag är säkert så fem långt avtal och den här kärpar tycker det här var jättekonstigt. men det visade sig att det var viktigt idag när det kom upp när det uppstod en diskussion då om att, ja, om det var dolt fel och allt vad det var. Men så jag tänk, men men det här det var mig, väldigt av dig. Ja det var och, jätteambitiöst sina... av mig. Mycket långt avtal eh, precis. Dona är en ambitiös tack. Show. Jo, Tror jag det är jag är medveten om, men det här, det här var ändå överkurs, överkurs även för dig. Ja. Jag har varit student hos dig en gång. Det här får mig att tänka på just faktiskt det här med muntligt skriftligt avtal. Alltså, nu var det, det jättetydligt. En, en bostad fastighetsskriftligt och sådär. Men vad, vad, vad säger du om det? egentligen? Det känns som att det, det kanske nästan alltid är bra att skriva ändå. Ja, men, det, men det, är en, det är en god poäng, då, särskilt nu mot bakgrund av din färska erfarenhet av att det blev lite stul med din pappas bil, bilförsäljning. Alltså fördelen med, med skrivet är ju att man har dokumenterat tydligt vad det är som gäller. Man kan spela inte lika gärna spela på, in på röstmemon i på telefonen. Men det, men det har du har helt rätt. Mm. Skrivna avtal är ju en bevissäkring i, i sig själv. Så att det kan ju, så om det blir en diskussion sen... Ja men den här var dolt fel är väl ett utmärkt exempel på det. Att man tycker att det man har köpt var sämre än vad man förväntade sig. Och hade rätt att förvänta sig. Då kanske man... ja men Det står ju här i befintligt skick i avtalet. Du får ju undersöka bilen ordentligt innan du, innan du tar mm. över. Så att, så att det, det, det kan tala för att om vi nu har lite juridikskola här: det, det, det talar ju för att många gånger kan det vara bra att ha ett skriftligt avtal. Och man. Tycker att det socialt känns lite awkward att sitta och knäcka utifrån en lärobok på allting som ska med, så finns det ju, ganska, finns det ju mallar att köpa även för det. Förr köpte man det på pappersaffärer. Jag vet inte riktigt om ni, nu, får, nu hittar man dem, dem rätt på, på det här internet. Just det, det finns de på nätet. Det finns ja. nog inte faktiskt men, men Du är faktiskt inne på något som jag också tror är väldigt vardagligt, vanligt förekommande nämligen att, att så kallat vanligt folk inte riktigt kan skilja på rättsfrågor och bevisfrågor. Det är väldigt vanligt att man får höra det här som vi alla har sen en gång i grundskolan att ja, men muntliga avtal gäller lika väl som skriftliga i mm. de allra flesta fallen. Ja, brukar jag kontra med, men det är då du som har bevisbördan oftast. Mm. För att det förhåller sig på ett visst sätt. Vad kan man säga om bevisbörderegler just när det gäller vanliga civilrättsliga avtal? Ja, men utgångspunkten är att bevisbördan, den som måste visa någonting för att en domstol ska Går med på det så att säga, det är den som påstår något. Det är liksom utgångspunkten. Som jag påstår att vi har ett avtal. Eh, du och jag har ett avtal så måste jag visa det för du säger att jag har aldrig träffat den här personen i mitt liv. Ja, då, är, då måste jag styrka som det, som det är default beviskravet. Då. Man kanske bara ska säga något om terminologin. Då. Mm. Bevisbördan är vem det är som måste bevisa någonting. Beviskravet är vad som krävs för att man ska anses ha gjort det för att, ha, det. För att bevisbördan ska vara uppfylld. Mm. Och Då är utgångspunkten i civilrätten... Man brukar säga att det ska vara styrkt. Som ett, det ska vara väldigt troligt, eller relativt sett troligt att det har gått till på det sätt som man påstår. Så det, så det är utgångspunkten här. Sen så finns det många olika små bevisregler, alltså bevisbördesreglerna. Som om man, ena parten påstår att det är ett lån och andra påstår att det är, ett, att det är en gåva. Och, och så där. Men det, det tror jag inte vi går in på här. Delvis för att jag inte... För att jag blir osäker på att bara dra drar i huvudet så här nu när vi står inför kameran. Men utgångspunkten är att om jag påstår att vi har ett avtal så ska jag visa det. Eh, och, och det är viktigt att i större avtalssammanhang i alla fall i någon mening säkra bevisning för det man har kommit överens om. Ja, och Det och, kan ju ett kontrakt utgöra till. Ja, och, och, så, och man kan ju liksom bara notera då att de, har, de flesta stora avtal är ju genomskrivna på detaljnivå. Mm. Men det är ju inte så ovanligt att två företagsledare kommer ut efter att ha manglat en natt i ett förhandlingsrum och säger inför tv-kamerorna nu har vi en överenskommelse. Och sen så har man inte kött på alla benen i det skelettet, mm. för att använda mig en helt hopplös metafor. Men vi, vi, vi förstår vara du var på väg. Ja, ja. Låt oss gå vidare och prata lite mer om... Då, det vi faktiskt du bygger en snygg bro här till nästa, faktiskt, nästa block. Ogiltiga avtal, avtalsbrott. Ja. Vad säger du? Alltså, till att börja med, alltså, hur, hur frivilligt måste egentligen ett avtal vara? Det är ju ändå så att i någon mening så kan man ha allt från en Revolver mot huvudet och då är naturligtvis ett avtal inte en frivillig vilje ytring. Men ibland kan det ju vara så att jag behöver pengar för dagen och jag måste ingå ett anställningsavtal för att få det. Var finns det någon gräns som man kan sätta ut och... Ja, så det, det är ju en av de delar av avtalslagen som är särskilt tydliga. Nämligen gränser för. Eller, Nej, ett avtal är ogiltigt och anledning till att det är det. Så där finns det ett antal olika regler. Du tog eh, I den dominerande, eller en av de dominerande läroböckerna så tas den där med pistolen upp som exempel då och kallas för Gudfadenfallet från filmen Gudfaden då. Hur pass... Mycket frivilliga finns det bakom ett avtal som slutas medan man har en, en, en pistol i nacken. Ja, Noll <går> i allmänhet. Och Det hanteras med en särskild regel då i avtalslagen, som, heter, som kallas regeln om råntvång. Och Då är det naturligtvis inte giltigt, i avtalet då, för det finns ingen frivilliga. Men det finns många andra regler i avtalslagen också som kan innebära att ett, Avtal som har ingått är ogiltigt. och det, det kan handla om olika eller det handlar om olika nivåer av att man känner sig tvingad att ingå ett avtal. Man kan ju bli lurad in i ett avtal, det kallas för svek. som eh, Du eh, ger sken av att det kommer byggas en... Jag har en jättefin brygga utanför det hus som jag ska köpa. Alltså En kommunal brygga, så att det kommer bli en fin badplats. Så att jag, du lurar mig. Explicit, genom explicita gen, redogörelser för hur pass mycket bättre den här omgivningen kommer bli. Då kan, då kan det handla om ett svek. Så Att, att förleda någon det kan innebära att ett avtal är ogiltigt. Sen behöver inte tvång för att återvända till tvånget då. Det behöver inte vara fullt så allvarligt som en pistol i huvudet, utan det kan vara andra saker också. Så att, och sen så har vi ju en specialregel som den används ju inte så ofta, men den åberopas ganska ofta, det vill säga att man rycker i den ibland. Men det är inte så sällan den flyger. Detsamma gäller för sveck, för övrigt, det flyger sällan. Och det är regeln om och. Som är när man utnyttjar någons trångmål och vissa andra saker, lättsinne och så. Det här är ju en klassisk. Kan du, kan du ge, det där var jättesvårt för mig. Kan du ge ett exempel ja, på? Ja, det, det är svårt. Och ja. Jag vet inte om, man, om människor i allmänhet har ett förhållande till ordet åkrare idag. okrare är en person som. Eh, an, som utnyttjar en persons utsatthet. Så det kan vara eh, antingen eh, att man köper något väldigt billigt av den personen eller oftare säljer något väldigt dyrt till den personen. Någon svälter, limpan kostar helt plötsligt 10 000 kronor. Man exploaterar någons nöd. Men det kan också handla om utlåning av pengar. Det kallas för när Man betingar sig. Man, man, man kräver jättehög ränta för att låna ut pengar till någon som man vet eh, är i nöd. Att utnyttja någons trångmål, lättsinne eller utsatta position, det, det är okej. Okay. Den här regeln eh, ja, den, det, det förekom, den har ju diskuterats med anledning av såna så kallade ja, kortfristiga lån, så kallade sms-lån, där räntan ofta har varit eller är väldigt, väldigt hög. Och då har det framförts att eh, de här företagen som lånar ut pengar under de här de måste inse att den som lånar pengarna är i en utsatt position för annars går man till banken och lånar pengar på det vanliga sättet. Men ingen vanlig person som är beredd att betala... Eller, van, de är vanliga personer. Men ingen person under, in, i en trygg ekonomisk situation som är beredd att betala 500 kronor för varje spänn man lånar. Eller något sånt där. Men det har, de, det har prövats i några olika sammanhang och inte ansetts utgöra och då i de situationer. Sen kan vi ju ta... bara för att... Pratar väldigt fort, <laughs> det gör jag alltid. Eh, för att ta ett klassiskt exempel på när man, eh, när Art har försökt använda sig av ockerregeln på ett sätt som är fullständigt osmakligt. och Det är fallet med flickan och Porschen. Just det. Vad hände i flickan på porsen? Oj, det var länge sedan jag det? läste det. Det är en klassiker delvis att det är lite ja. osmakligt. Och har du sagt, får du se, jag ber Martinsson. Ja, ja, jag säger är... Ja, Jag ska men, inte ta det. Du... Jo, du får, du ska ta det. Jag vet, jag, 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 ska, jag tar det själv. Jag ska inte slänga, slänga det i ansiktet. Be mig, be mig reda dig därför. Oh. Nej, men ta den du. Ja. <laughs> ja, det, det rör prostitution, tror man eh, i alla fall. Nej. Det är, inte helt, fram, det är liksom inte helt tydligt utskrivet i avtalet som är från 70-talets smitt. En man som jag höll på att säga namnet på för att det har varit väldigt känt men nu ska vi nog inte göra det längre, träffade en kvinna på Manskillnadsgatan som på den tiden var en plats där eh, sexuella tjänster bjöds ut om man säger så. Och de inledde sedan en relation, eh, direktören kan vi kalla honom för, för det var han och den här kvinnan som så småningom blev jurist. Hon flyttade till Lund och läste juridik. Det tycker jag är en, en härlig påminnelse för din... Liksom om någon slags klassresa. Som, så att, eftersom Man kanske får en bild av att det här är en fullständigt utslagen människa. Men det var hon i alla fall inte därefter. Hur så? De, de var väldigt, det var väldigt stor skillnad i ålder. Han var i 60-årsåldern, hon var kring 20 någonting De inledde en relation. och På sin födelsedag så fick den här unga kvinnan i gåva en Porsche som redan då var en oerhört exklusiv gåva. Och Det fick hon genom att han överlämnade en beställningssedel på en ny Porsche Carrera, som är en fin bil, eh, från Porschebutiken och ett gåvobrev. Och då är de regler, för det finns särskilda regler som vi inte har pratat så mycket om men för gåvaavtal finns det ju vissa särskilda regler. Men de, de var uppfyllda här, så det här var bindande i och för sig. Men då hävdade han, sen tog deras relation slut och hon flyttade till Lund. som sagt. Och så ville hon få ut sin Porsche, då, eller rättare sagt, hon ville få ut värdet av den här Porschen, som jag tror var kring 75 000 kronor på den tiden. Då invände han att det skulle han inte behöva göra och han hade flera olika argument. Ett av argumenten var ocker. Eh, eh, han han förklarar inte vad han egentligen menar, utan han hänvisar till paragrafen och sa att det här gjorde ett utnyttjande av honom. Men då måste man läsa regeln. Det är inne. Regeln säger att man ska utnyttja någons trångmål eller lättsinne. Ja, det måste väl vara det som kanske träffar på den här mannens situation. För att få en prestation som står i ett tydligt missförhållande till den andra prestationen. Så Vad han egentligen sa när han hänvisade till Det var bilen, min prestation, var mycket mer värd än din prestation. Så, och regeln användes för att sätta en siffra på den sexuella tjänst mm. som han menar att han har köpt. Och Det är ett väldigt osmakligt argument. Men det är också ur rent liksom, nördjuridisk synvinkel lite intressant hur man kan liksom, försöka... HD fäster naturligtvis ingen vikt vid det här utan klämde till med en ganska kreativ tolkning av eh, man dömde enligt grunderna för en regel som egentligen inte riktigt tog sikte på det här och så gav man eh, den unga kvinnan 20 000 kronor istället. som någon slags skärlighetsuppskattning. Men regeln kom i spel där, men användes inte. Mm. Okej, så ogiltighet kan uppkomma till följd av olika... Eh, Precis. Det kan, kan också situation. vara så att man har skrivit fel i ett avtal. Felskrivningar. Som att, det förstår du väl att jag inte tänkte ge en miljon för den här telefonen. Du, du måste ju förstå att punkten var fel satt i avtalet. Jag vill ju ge 10 000 kronor. Och så där. Då det, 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 det kan också medföra ogiltighet. Mm. Så innan, innan vi går vidare, jag vill bara ta den klassiska oskälighetsgrunden som ligger i 36 § avtalslagen. Ja, jag trodde vi skulle ta den speciellt, men det, det är mycket bra att du tar upp det för den är ju viktigast. För den gör ju också att ett avtal kan bli, bli ogiltigt. Förklara vad den 36 § Jo, var. Den kallas för den stora ibland för den stora generalklausulen och det är en väldigt allmänt hållen regel som är väldigt typisk för oss här uppe i norr. Som om man åker söder om Danmark så tycker man att den här typen av reglering är märklig. Den ger domstolen en, en, en förhållandevis öppen möjlighet att justera eller helt förklara avtal som har, oskäligt, eller, som har oskäligt innehåll eller leder till oskäliga konsekvenser. Både bestående i vad som förelåg vid tiden för avtalets ingående, det vill säga fakta som låg på bordet när avtalet kanske skrevs under, men också senare inträffade omständigheter. Eh, så, det här är en, så Om ett avtal är oskäligt med hänsyn till saker som har hänt innan eller saker som har hänt efter att avtalet in, ingicks, då kan domstolen antingen säga att avtalet gäller överhuvudtaget inte, eller säga att delar av avtalet ska betyda något annat än vad det faktiskt står i avtalet om vi nu tar ett avtal. Till exempel... Ja, vi, kan, vi, kan, man, vi kan ta ränte och situationen. Man kan använda 36 § en avtalslagen även på en sån. Jag, jag säger att du har jag ingår ett avtal, Stefan, att du ska leverera någonting. och så har vi en, en extrem ränteklausul på, på någonting. Då skulle domstolen kunna bara justera den. Liksom i den Pilla, pilla lite i avtalet, så att avtalet i övrigt gäller. En annan typ av situation som där frågan har kommit upp om ogiltighet har varit livstidsavtal. Det är inte så vanligt längre, men det förekom ju ganska ofta tidigare att man ingick av avtal som gällde under en människas hela livstid eller för all evighet. Familjen Olsson ska alltid ha rätt att nyttja det här huset ända vi 1922. Eller ner batterifabriken i Örkelljunga så, så ska familjen Olssons hus vara säkrat. De har alltid bott där. Så att, och den typen av avtal kan man ju ibland tycka blir, blir oskäliga. Så att det, 36 § är en väldigt viktig regel. Så det, den, för den, den säger någonting också om Sverige som rättskultur. Att vi har lagstiftaren har förtroende för att domstolarna kan komma till rättvisa resultat och övertrumfa parternas fria uttryckta vilja eh, i, i många situationer. Mm. Det är sagt, eh, den används inte så ofta som man kan tro. Och Den används oerhört sällan i avtal som är kommersiella, mellan näringsidkare. Utan det är framför allt i konsumentrelationer, som när, när näringsidkare har eh, liksom tryckt på ett oskäligt avtal på en konsument, som, som det här kan användas. Men, och det, det finns många exempel. Så det är oftast när det är mellan näringsidkare och en stackars? Människa, liksom, Precis, personer. så det, liksom, det finns ett, eh, ekonomiskt, eh, o, en ekonomisk ojämlikhet, ojämlikhet i botten. Liksom. Just det, just det. Okay, men vi går vidare och eh, kommer till en väldigt viktig ändå fråga. Um, Morten vad är ett avtalsbrott? Ja, ett avtalsbrott är ju att inte uppfylla sin del av avtalet. Då. <laughs> och det kan, ju, det kan ju finnas flera olika anledningar. till det. Det kan vara att Jag aldrig hade för avsikt att uppfylla mitt avtal. Jag lurade dig, Stefan, när vi ingick avtalet. Och jag sade, jag sa till dig det är ju 20 andra spekulanter att ni kan förhyra min lägenhet i Stockholms innerstad för 5 000 kronor i veckan. Och Sen så kom, står ni där och väntar utanför och så är det en bild på din lägenhet istället. Så, så det, det kan vara en anledning till att ett avtalsbrott uppkommer. Men det kan ju också finnas andra anledningar som inte är så klandervärda. Eh, Ta pandemin nu. Det, det, har, det är många avtalsbrott som har inträffat det under det senaste året på grund av att man har av olika pandemirelaterade orsaker, blivit man kan ha blivit oförmögen att kunna fullfölja sin del av avtalet. Eller man kanske har blivit sjuk. Mm. Ta ett sånt exempel. Man kan ha en, liksom en, en privat överenskommelse mellan två privatpersoner att någon ska komma hem och hjälpa till med trädgården hos den gamla, den gamla där. Och sen så Trädgårdsmästaren får corona och blir svårt sjuk och då, då kommer inte dit. Ja, den typen av situationer kan uppkomma. Men vilka, eller ledande fråga höll men ändå. Kan man ställa andra krav på den man ingår ett avtal med än det som framgår av avtalet? Alltså kan man kräva an, en annan typ av motprestation exempelvis? Ja. Eller är det det som står i avtalet som gäller? Ja, men Utgångspunkten är ju att förpliktelserna i ett avtalsförhållande följer av avtalet. Mm. Men sen så finns det ju vissa allmänna, vi pratar lite om så här allmänna principer och allmänna rättsgrundsatser som det ibland också kallas, då, som, som Liksom genomsyra civilheten. Man, man har skyldighet att visa lojalitet. mot varandra, till exempel. Så att man, man, vad, betyder, man, vad betyder det? Att man ska tillvarata varandras intresse i, i bästa möjliga mån även utanför det som står i avtalet. Man ska till exempel inte, ja, jag har svårt att ett exempel exempel men till exempel, <här> på ett liksom illojalt sätt förhandla med en konkurrent till den som man har avtal med. kan, kan ibland vara ett ett, ett avtalsbrott då, i förhållande till den som man har ett avtal med. Så även om inte det inte står i avtalet att man inte ska förhandla med en konkurrent så är det någonting man kan då förvänta sig av personen man ingår ett avtal ja. med? Ja, okay. man har rätt att ställa liksom vissa, vissa krav på att bli, beha bli schyst behandlad. Och sen så Utöver det så har vi ju allmänna regler om skadestånd. Och det, det är ofta reglerat i ett avtal. Då. Så om du har ett stort teknikföretag och jag levererar Eh, tjänster till dig. Eh, eller vi kan väl, vi tar, Lite enklare, jag levererar hårdvara. Jag, jag ser till att du har, hela tiden har 50 stycken datorer som dina, eh, arbet, de som arbetar för dig eh, sitter vid. Eh, men så, så skadar jag dig mm. på ett sätt som inte framgår av avtalet. på något vis. något Då har, kan jag ha en skadeståndsskyldighet trots att det inte är reglerat i avtalet i vårt avtals Förhållande då. Och det är ganska vanligt att skadefrågor inte regleras i avtalet när det inte har med avtalet i sig att göra. Om du förstår vad jag menar. Så de skadeståndsfrågor som väldigt ofta regleras i avtalet det är de som har att göra med prestationerna enligt avtalet. Jag måste betala om jag inte levererar dina datorer i tid. Jag måste betala skadestånd enligt avtalet om de är dåliga eller om den service du får inte håller den nivå som du har rätt att kräva. Men därutöver kanske jag... Tar ett Superfonet till exempel, jag eh, genom slarv förstör en fin vas du har i receptionen till, din, eh, till ditt företag som är värd eh, 100 000 kronor. Då kan det bli skadeståndsskyldig om jag har varit slarvig i avtalsförhållandet fast eh, enligt så att säga, allmänna principer då, inte på grund av själva avtalet i sig. Mm. Så svar på den frågan är så här, ja man kan förvänta sig eller det kan ställas eller ställs motkrav eh, eller förväntningar på den andra som man ingår i avtal med även om inte det står i avtalet. Ja. Ja. Och Kanske en grej till, för, med risk för att det senaste jag sa här blev lite svamligt. Det är alltid en risk när, <laughs> när man pratar på det sättet. Men det, det kan ju också finnas eh, villkor som följs upp av lag så det, det, det kan genom lagen finnas förpliktelser som, in, som inte... Vi har, du, jag kanske, du är konsument och jag är näringsidkare, och så har vi ett väldigt litet avtal. Då kommer ju konsumentköplagen att fylla på det avtalet med innehåll om till exempel när risken går över, alltså vem som bär risken för att skada. På, på egendomen och sådär. Så, så ibland kompletteras liksom ett avtal av på något sätt av lagen? Precis, det, det var mycket bra uttryckt. Så är det lagen kompletterar avtalsinnehållet. Ibland. En fråga som jag är lite nyfiken på här, om man tittar på leveranser det här så kallade kontrollansvaret, hur långtgående är det om, om man till exempel inte klarar av att leverera enligt avtal och i och för sig har ett godtagbart skäl, i vart fall ett vardagligt godtagbart skäl. Kan säga någonting om det, för det det. för är viktigt tycker jag. Ja, just det. Så Utgångspunkten i svensk civilrätt i stort är att eh, A har ett ansvar för B skada om hon har orsakat den genom oaktsamhet. Det gäller både i ett avtal och utom ett avtal som, som grundbult. så att säga. Mm. Sen finns det vissa situationer där man kräver mer. Eh, så Om man inte har ett avtal och orsakar någon en, en, en rent ekonomisk skada ja, då kräver lagen som utgångspunkt, att det finns ett brott. I köprätten finns det en speciell skadeståndsreglering som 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 är det som du pratar om Stefan, som kallas för kontrollansvaret. Och det innebär att eh, till exempel om du och jag äger varsitt företag och jag ska leverera eh, 15 lastpallar med någonting till dig och så blir jag försenad, då blir jag skadeståndsansvarig om det, den förseningen uppkommer på grund av något som jag har kontroll över. Däremot inte om det ligger utanför min kontroll. Och man kan ju ta den nuvarande situationen med en global pandemi. Där finns det situationer där, där det är helt okontrollerbara saker som kan leda till dröjsmål, till, till försening. Medan i vissa sammanhang kanske även fullständigt oväntade saker faktiskt är någonting man... Förvänta sig. Man har nog skyldighet att räkna med att det uppkommer storm i Småland vid vissa tidpunkter på året. för Det, görs, det kommer ju återkomma. så det beror på. Men det är kontrollansvaret. Det är en specialgrej för, just för köp. Som, som, så, den gäller inte så här brett i civilrätten. Så det är vi köp, när det kommer till köp som den blir relevant. Ja. Okay. Häva ett avtal... Det hör man ibland. Att man ska häva. Jag brukar också kasta mig häva det. Här avtalet, Jag vet egentligen inte ens vad det innebär. Ibland, men, men vad är att häva ett avtal? Och vad när får man göra det? framförallt? Eh, att häva avtal, ett avtal det är att säga att jag vill inte, jag vill inte ha det här längre. Är, är det samma sak som att gå ur ett avtal? Ja, det det är det. men hävning är ofta, eller också förknippat med att man har rätt att förvänta sig... vissa typer av typer att, att få någonting av den som man häver avtalet med. För hävning förutsätter i allmänhet ett väsentligt avtalsbrott. Så det ska vara något i, Den här tvn som man beställde den kommer aldrig. Eller mitt favoritexempel. Det här, bloggserie om min telefon som jag köpte på Elgiganten. Och jag säger det vid namn för det får vi. Den, den fungerade inte. Det här länge sen, men liksom det finns ju inga strider som någonsin riktigt dör. Den här Telefonen den funkade helt enkelt inte alls. Så då, det var innan smartphones, det var en Ericsson. Så jag gick tillbaka och så sa jag jag vill lämna tillbaka den här telefonen och få pengarna tillbaka. Så sa de, vi accepterar inte hävning förrän vi har fått laga telefonen. Så lagar de telefonen så fick jag tillbaka Och den fungerade fortfarande inte. Och det där pågick ett tag. Och då så sa de till slut att nej men vi, vi kräver att få laga telefonen tre gånger innan man har rätt att häva avtalet. Och Där hade jag ju kunnat stå på mig och säga att nej men så, så är jag inte jag behöver inte vara utan telefon i fyra månader för att ni ska skruva upp den en gång till och misslyckas. Utan Ge mig bara pengarna tillbaka. Men som ni vet själva, eller inte, Det här gäller inte för Stefan, för du är ju stridbar. Aha. Men du och jag vet ju ja. att, att man, man tar inte så ofta nej. de sidorna i sitt privatliv. Nej. Så man orkar ju inte. för ju Istället så har jag mjölkat den här historien i 15 års undervisning då, och alltid <laughs> nämnt elgiganten vid namn. Och jag vill då bara för formens skull säga att det finns båda andra elektronikbutiker det ska vi säga, just och jag vill det. också säga att den här mobiltelefonen är faktiskt köpt på Elgiganten och den, och den, funkar, den fungerar den funkar. utmärkt så det... får lite balans. I Nej, jag inte att du fick lite public service-tänk i det på ja, ja, en gång. Absolut, absolut. Av någon anledning. Ja. Men, eh, jag tänker... Jo, men vänta, och... förlåt. Jag ska bara säga att du Precis. får jag på frågan ja. Så man får häva ett avtal, då är utgångspunkten att det krävs ett väsentligt avtalsbrott. Och, och då har man eh, många gånger rätt att också kräva skadestånd då. För man kanske har haft Just. mer kostnader. Jag har fått hyra en annan telefon i min, i, min för, i mitt företag under den tiden som jag var tvungen att vänta på leverans av en fungerande telefon. Så det, det, det är förknippat med att man ofta har rätt att kräva ersättning. Mm. Och det här kommer leda mig in på det sista blocket, för vi har också tyvärr en tid att, ja. att, att förhålla oss till. Men, men jag blir ofta kontaktad av människor, och du delar det här med mig, Morten, men som vill häva, som har rätt att häva, som vill häva ett avtal, men känner så att det kommer bli en sån process. Så ofta kontra motparten med att det blir en rättegång, och det här kommer bli omfattande. Vad, vad gäller? Alltså så här, vad kan man säga till dem när de faktiskt ändå har rätt till att häva? Ja, Nu kan man ju ha ett peppigt svar, eller ett demoraliserande mm. svar. Det peppiga svaret är att det, står på, det kommer att lösa sig. Den mm. rätt, rättvisan vinner alltid. Och Det stämmer ju för sig ganska ofta, men, mm. men det kan många gånger vara knepigt. Mm. Eh, faktiskt. Det, är, det kan vara svårt att, att ha strid för sin rätt särskilt om det är väldigt stor skillnad i ekonomi mellan parterna. Och Då vill jag lägga till en sak. som man inte tänker på. Skillnad i ekonomi mellan parterna kan antingen vara så att den som har rätt har på andra sidan någon som är väldigt rik, ett stort företag. Men det kan också vara att den personen är utblottad. Eh, så Fattigdom är ett väldigt kraftfullt verktyg i processer. För Oavsett om man vinner så får man ingenting. Mm. Så Tvister så kan vara knepet eh, av båda de skälen. Men det finns ju lite olika möjligheter då för den som vill stå på sig. Om vi håller oss till avtalssammanhang och ett köp kanske en konsument, ett konsumentköp eller ett köp över blocket. Mm. Då kan man... Eh, eh, om man har köpt av i en affär, på nätet eller i fysisk form så kan man anmäla det till Allmänna reklamationsnämnden. i vissa fall. Och då får man det är kostnadsfritt. Mm. Och de flesta näringsidkare följer den, det utslaget som kommer från allmänna reklamationsnämnden. Inte alla, men de flesta gör ju det. Mm. Sen så finns det ju möjlighet att då ta strid själv. Många gånger kan det, man kan ansöka om ett betalningsföreläggande hos Kronofogden om någon som är skyldig en pengar inte gör det. Många följer sånt eftersom man tycker att det ser lite läskigt ut att det kommer ett krav från fogden och inte, och inte bara från, från Stefan. att du har skrivit under betala 10 000 kronor till mig. Men så kommer det från Kronofogden. Det ser officiellt ut. Eh, sen kan man ta steget till domstol. och då finns det, det vill jag gärna skjuta in. Då. Dels så kan man ha möjlighet att få ersättning för tvisten för att driva en process ur sin hemförsäkring i vissa fall. Så man kan ringa ett försäkringsbolag om ni har, en, om ni har ett, ett bråk med någon. Och så slutligen, det finns en möjlighet att, eh, om det inte handlar om så mycket pengar, att driva det som ett så kallat småmål, förenklat tvistemål. Det är upp till ett halvt basbelopp, så ungefär 25 000 kronor kan det vara värt bråket. Och Då är det så att då det tar man väldigt lite kostnadsrisk för det fall man förlorar. Det blir som mest några tusenlappar då som, man kan, som man förlorar. Nu är ju Några tusenlappar lappar också för mycket om man har köpt en bondkatt för 300 kronor som visar sig vara sjuk. Men, men om det är något som är värt lite mer pengar kan det vara värt. Och då, då är tanken att domstolen så att säga, ska hjälpa parterna så att det blir en schysst process och att man inte ska behöva ha en advokat. Och jag tänker Vi ska fortsätta pratade om det här med, med rättegångar, och skadestånd och, och tvister. Alltså hur fungerar det om man nu har lidit en skada till följd av att en motpart har brutit ett avtal eller gjort ett väsentligt avtalsbrott då, så att man till och med kanske häver avtalet för att jag inte har fått det som jag har kommit överens med, med motparten. om. Vad är det man kan få ersättning för? Då tänker jag inte närmast i det här sammanhanget primärt på konsumentförhållanden utan överhuvudtaget. Vad, vad är det du kan få ersättning för? i de här sammanhangen. Mm. Alltså Skadeståndsrätten har ett antal olika typer av skador. Om, om du menar att vi ska bredda ämnet till att vara lite om skador i största allmänhet. Så, lite skadeståndsrätt? Här lite här. allmän skadeståndsrätt. Ja, men då kan man väl säga att, liksom, den allmänna uppdelningen är att det finns fyra typer av skador. Personskador, fysiska men också psykiska skador. Sakskador är skador på egendom, jag slänger den där i backen eller jag krossar någons fönsterruta, det är en sakskada. Och så har vi ren förmögenhetsskada som är alltså rent ekonomiska skador som inte hänger ihop med att ja, med den trasiga muggen, utan, utan att till exempel när man lurar någon på pengar. Eh, eh, så. Och sen slutligen så har vi kränkningar. och kränkningar är en speciell typ av skador. Som ligger, de är lite speciellt reglerade och det, det rör ersättning till brottsoffer i första hand. Enligt lagen. Utgångspunkten är att skador som har ett ekonomiskt värde där räknar man ut hur stor skadan är genom en beräkning där man tittar på den situation som den skade, skadade personen befinner sig i och så jämför man det med en hypotetisk situation av vad, som hon, vad hon skulle ha varit i för situation. Du skulle låna ut 100 000 kronor till mig och du visste att jag skulle, gå och köpa, jag skulle göra en förmånlig affär med Stefan som behövde snabbt få in pengar så han sålde sin bil som egentligen på Blocket skulle gått på 160 000 spänn. Ingen hockeysituation, utan en snabb affär. Liksom. Mm. Och så blir du, eh, du på något vis, och så försenas din utbetalning till mig. Ja, då kan man ju räkna ut då att jag får köpa en motsvarande bil på Blocket. Nu kommer jag nu 160 000. Då är skadan mm. skillnaden då mellan vad jag skulle ha gett till Stefan och vad jag sen fick betala 60 000 kronor. Då skulle jag teoretiskt i alla fall kunna begära ersättning av dig för det. Så då, man räknar på det. räknar Sen så finns det ideella skador också. Och det är skador som per definition inte gå att räkna ut. Det kan vara smärta, det kan vara känsla av nedstämdhet... Är lidande en del av lidande. det också? Nu använder vi använder inte ordet lidande så mycket längre. Nej. Men Det finns bara kvar i en lag, och det är ersättning till frihetsberövade. uttrycket används i diskussionen. Ah. Så, utan vi har ersatt det med ordet kränkning, kränkning. i lagtext. Men det är samma, samma tankemodell. och det är, det är det är ju bra att du säger det, för det är ju de som är mest ideella. Och då, där kan man överhuvudtaget inte räkna, utan där utgår man egentligen från tabeller och schabloner kan man säga. Mm. Det säga, det finns eh, även en praxis som talar om hur mycket det citat i pengar är värt att någon får en viss skada eller till och med förlorar en anhörig och sådär Ja, det, det, är väldigt, det är väldigt fixerade eh, förutbestämda belopp för dem och sånt. Men, men eh, om vi nu ska vara jättekonkreta... Och jag tänker så här, hur går det här då till i domstol? Hur går man till domstol, både om man har blivit stämd men också om man stämmer? Hur går det till? Ja, rent konkret går det till så att domstolen kommer att säga... Man kan väl kanske börja med att säga, att bara för en juristnörd grej då, att det, det är domstolen som stämmer. för Man säger ju vardagligt tal Jag säger också så, mm. eh, jag stämmer. dig, Men det är domstolen som stämmer. Jag ansöker om stämning i domstolen. stämning och domstolen kan ibland låta bli att stämma. Nämligen om jag säger att jag vill ha 400 miljoner kronor av dig för du hälsade inte. Då kommer domstolen överhuvudtaget inte tycka att du ska behöva infinna dig för att försvara dig. Utan... Så, det här, så det betyder alltså att jag går, jag går ändå till domstolen, mm. eller, eller kontaktar domstolen men sen stämmer de? Så stämmer de, ja. Då är man skyldig att svara, För om man inte gör det kan man förlora målet. Då. Och sen Så småningom så kommer man... Om vi håller oss till civilrätten, mm. vilket vi har gjort hittills eh, kommer man i allmänhet kallas till, en, till ett sammanträde, så för som kallas muntlig förberedelse. Där, där Man förklarar så här, men varför vill du ha pengar med och så försöker man komma överens. Och domstolen, då kallas båda parterna. båda parterna. Och Då kommer domstolen inte sällan ligga på de här två parterna, som då kallas för kärande och svarande. Kärande är den som vill ha något, som har vänt sig till domstolen. Svarande är den som eh, säger nej, jag tänker inte ge det här till dig. Eh, då kommer domstolen försöka förmå många gånger, de här parterna att komma överens. Efter så många gånger så är det bättre att komma överens, även om man har rätt i sak. För att mm. Det kan vara dyrt med process och så. Eh, om man inte kommer överens till exempel i samband med det här sammanträdet och förberedelsen, då kallas man till huvudförhandling. och det är det är som de flesta tror är själva rättegången. Det är, då, då presenterar man sitt sak för en domstol. Motparten säger, presenterar sin sak. Man kanske hör vittnen som kommer dit och säger att det stämmer att eh, Donna tog bilen på en gång och körde iväg med den. Eh, precis som Mårten säger. Den, hon lämnar den inte där, för jag såg det. för jag stod och klippte gräset på andra sidan. Så då har man några vittnen som uttalar sig om vad som har hänt. Eh, och Sen så, så applicerar domstolen helt enkelt reglerna ovanpå vad man har fått höra. under mm. rättegången. Eh, och så dömer man. Mm. Tydligt. Och Det handlar då också om att som vi om om tidigare, det handlar om att man själv måste kunna presentera bevisning. Det här är ingenting som domstolen i sin roll så att säga, tar fram. Du, du måste kunna på, påfallande tydligt visa det du påstår. Det kanske är viktigt att säga. också i de här sammanhang. Ja, så, bevisbördan ligger, så utgångspunkten ligger... då. Käranden är det den som vill ha någonting. svaranden är den som motsätter sig. detta. Käranden är den som i allmänhet måste visa skäl att, att alla juridiska krav för att hon ska få, sin sak, äh, få, få ut sin sak, att de är uppfyllda. Så domstolen, domstolen utreder ingenting i, de, i den här typen av mål själv, utan det är parterna som bestämmer vad, vad, vad det är som ska läggas framför domstolen, så bedömer domstolen det. Om man nu ska undvika domstol, för det försöker alla i princip göra, så långt som det bara är möjligt, och om vi backar och försöker sammanfatta det vi nu har pratat om i snart en timme, om du skulle i punkt från säga ge de viktigaste råden. Nu kommer professorn i civilrätt och ska ge sina viktigaste råd till allmänheten när de ingår avtal vare sig de ska sälja sin motorcykel, sin motorbåt, sin häst eller, eller för den delen kanske bli anställd någonstans. eller Vad det nu må vara. V vad ska man göra? Ska man tänka igenom saker? Så det är så svårt. Men alltså det, jag tror att de, de bästa tipsen är väl det som gränsar till att vara helt banalt. Tänk igenom vad, vad är det är du är ute efter med ditt avtal. Tydliggör det för den andra personen som du ingår i avtalet med. Skriv gärna ner det på ett papper som båda underskriver. vara helt säkra. Se till att någon annan som är oberoende tittar på avtalet efter att det har skrivits under, som kan intyga om det blir bråk. Så här såg avtalet ut, det har inte modifierats eller så. Det där är lite extra, extra säkerhetsknep mm. som vi har använt oss av vi som jobbar mot kränkningar på nätet. På olika sätt. Därefter, så om det blir bråk om avtalet, för kök först kommer överens med den andra parten. Det är alltid där man ska börja. Kom ett förslag till en frivillig överenskommelse. Därefter kan man stå på sig och kräva sin rätt. Eh, I första hand kan man skicka ett kravbrev av någon form direkt till parten. Man har skyldighet nämligen att först försöka göra upp i godo. Eh, och därefter kan man då vända sig till... Eh, ja, i, dom, i det fallet Om man vet att man är inte är överens då vänder man sig till en domstol eller till Allmänna reklamationsnämnden. Om det är ett konsumentfall. Och Var mer av en Stefan. <laughs> typ skriv ut användarvillkoren och allt vad du gör. Liksom <laughs> ja, jag, jag, liksom av rent... Exemplariskt här. Ja. <laughs> tänker vissa miljöskäl kan tala emot och skriva ut Facebooks fullständiga villkor. men, men det gör det Och där. tidsskäl kan jag säga. Och sen har även <laughs> jag lärt mig det här väldigt och, och innan vi skulle spela in det här så fick jag ju mejla dig och säga, jag är lite strul med skrivan, kan du skriva ut det här? Och det det är, finns det. ju vissa begränsningar då. Ja, det gjorde jag också. Ja, det gjorde du. Ja. Absolut. Men detta om avtal och ska jag ska säga också, jag har vid tiden lärt mig den goda principen som i de här sammanhangen inte, inte bör förkrigas. Välj dina krig. Va? Ja, och... välj dina strider det är väldigt bra. Eh, precis. Ja. Det kan ju dessvärre bli så när man har gjort det här att man väljer bort i princip alla strider. Man gör faktiskt det. egenskap av privatperson. ofta. Men det allra, allra bästa, mina vänner, är att se till att man ingår avtal så att det inte blir några strider eller, eller, eller oklarheter i efterhand. Så att, tänk på det som vi har lärt oss under den här kursen i avtalsrätt med professorn från Stockholms universitet, Mårten Schultz. Stort tack för att ni har tittat. – och Mårten, stort tack för att du kom. Tack för hit. Att jag fick vara med. Tack. Programmet presenteras av Dagens Juridik, Sveriges juridiska dagstidning, Lålig, din digitala jurist i bakfickan, var och när du vill till en bråkdel av marknadspriset.